Välkommen till Skövde Pingst och gudstjänst här den här söndagen. Vi är så glada att få fira gudstjänst och vi är så glada att få göra det tillsammans med dig. Och jag hoppas att du sitter där framför skärmen och är redo att få lovsjunga Gud tillsammans, få lyssna till Guds ord och bara få vara med och lovprisa Gud. Vet du vad, varje söndag firar vi gudstjänst och vi är så glada att få göra det. Mitt i den här tiden så behöver vi mer än någonsin påminna oss om vem Jesus är och påminna varandra om vem han är. Och idag så går vi också in i en spännande tid av 21 dagar av bön och fasta, vilket vi har gjort under de senaste åren, och vi är väldigt förväntansfulla på den här tiden därför att vi tror att det händer någonting när vi börjar be och när vi börjar fasta. Och vet du vad, när vi fastar så gör vi inte det därför att Gud behöver det, utan vi gör det därför att vi behöver det. Vi behöver ibland lägga saker åt sidan för att faktiskt få närma oss Gud. Och när vi gör det så sker det någonting väldigt, väldigt spännande. Och under den här perioden så kommer vi verkligen be för saker. Och jag vill uppmuntra dig till att skicka in bönämnen. Och du kan göra det via be@skövdepingst.se, eller också kan du gå in på vår hemsida. Och så fyll i ett formulär där om man anonymt vill skicka in bönämnen. Men gör det, så har vi en tavla bakom oss här där vi kommer sätta upp post-it-lappar med de olika bönämnena. Och så tar vi med oss det här och ber verkligen till Gud för att det ska få ske förändringar. Och varje år så får vi höra så många bönämnen som blir bönesvar därför att vi tillsammans bestämmer oss för att ropa till Gud. Så missa inte det här och var också med i fastan. Kan du inte vara med under hela perioden på 21 dagar, så avsätt åtminstone någon dag för att bara få be och fasta och närma dig Gud. Men vet du vad? Nu ska vi fira gudstjänst och vi gör det tillsammans. Så gör dig redo att lyfta upp namnet Jesus tillsammans. Vi startar igång här nu idag med 21 dagar bön och fasta. Och det här med fasta och bön tillsammans kan ju vara lite så här främmande för en del. Hur ska man tänka kring det? Och för att få lite nytt perspektiv så ringde jag upp min vän och kollega Ola Gustafsson, som är pastor i Skara Pingst, som jag vet verkligen bär det här på sitt hjärta, för att snacka lite med honom just om det här. Så vi ska få kika på den filmen här nu. Precis som vi så är ni på gång och startar igång 21 dagar bön och fasta. Och jag vet att det är något som ligger på ditt hjärta, och tänkte bara fråga dig lite så här grundläggande varför du ber och fastar och vad som är poängen med det. Och om du bara delar lite kort med oss här först, varför överhuvudtaget ska man be och fasta? Ja, det där är ju en bra fråga, och det finns ju på ett sätt finns det många svar på den. Och jag tänker att historien talar ett ganska tydligt språk om att fasta och bön tillsammans kan göra ganska stor skillnad. Vi ser det genom hela Bibeln. Vi kan se i Esters bok när Guds folk står inför utrotning och katastrof, hur Ester träder inför kungen efter att hela folket har bett och fastat tillsammans med henne. Och det leder till befrielse. Just det. Jesus är ju ett enormt tydligt exempel hur han på väg in i sin tjänst fastar och ber i 40 dagar när han möter djävulen och frestelserna. Vi ser i den första församlingen att när man ber och fastar i Apostlagärningarna 13 så talar Gud, och Paulus får sin kallelse till missionstjänst. Utan att gå för djupt så verkar det som att fastan på något sätt stärker bönen. Alltså det är ett sätt att göra bönen mer konkret på något sätt. Och man ser bönesvar i samband med fasta. För mig så är det främst omvändelsen, ödmjukheten inför Gud som är någon slags central punkt i fastan, som sen leder till allt det andra. Som ett sätt att avstå från bekvämligheter i det här livet för att välja att fokusera på att söka Gud i bön. Det är väl en sammanfattning. Vad tycker du är liksom ett bra sätt att börja? Det kan ju kännas väldigt överväldigande. Liksom. Och man hör ju ofta det, nej, jag kan inte det. Jag kan inte vara utan mat och det funkar inte för mig. Men vad är ett bra sätt att börja, tycker du? Ja, men jag tror, alltså, egentligen så tror jag att alla som är friska kan fasta. Alltså den riktiga fastan med bara vatten och ingen mat. Men för många av oss så behöver man
Man behöver liksom lära sig att göra det. Man behöver inte göra som jag gjorde som tonåring, att första fasteförsöket var 7 dagar på bara vatten. Utan, ja, men för någon så kan ett första steg vara alltså en skärmfasta till exempel. Mm. Att man avstår från sociala medier, det kan vara en tillräcklig utmaning för någon. Mm. Men om man då tänker på det här med mat, så just det här med Danielfasta är ett ganska bra sätt att introduceras till fasta, så att man väljer någonting som man avstår. Just det. Så kan man ändå äta sig mätt, man kan äta nyttigt och så vidare. Och så blir det inte samma ansträngning. För min del så brukar jag då avstå från kaffe och sötsaker till exempel när jag, Daniel fastar. Ja. Sen när man har gjort det där några gånger eller ett tag, så min erfarenhet är ju att, alltså jag tror ju vi har ju en kost som är väldigt mycket, alltså det är snabbmat, det är socker, det är såna här bitar som gör det svårt för oss att fasta. Om man då gör en sån här Danielfasta, att man avstår från sötsaker och såna här bitar ett tag, så kan det göra det, det är min erfarenhet, att det blir mycket lättare att gå djupare i fastan om man liksom har gjort lite grann först. Just det. Du, vad har det betytt för dig personligen och vad har det betytt för er som kyrka att göra det här tillsammans? För mig personligen så har det ofta varit det här, alltså det har varit för mig så har det varit en hjälp att fokusera min bön. Jag har ofta fastat inför svåra beslut, inför svåra möten. Men det kanske tydligaste exemplet för mig är en upplevelse som vi hade i vår församling för ett antal år sedan. Jag tror det är 6 år sedan nu, 7 år sedan kanske. För att göra en lång berättelse kort, så den perioden av bön och fasta förvandlade atmosfären i vår församling. Wow. Förvandlade församlingsledningen. Jag såg hur saker som jag hade försökt arbeta för som ledare under en längre tid, det var som att Gud gjorde de sakerna i församlingen när församlingen bad. För oss som församlingsledning var det väldigt tydligt att det blev en atmosfärförändring som vi fortfarande njuter frukterna av, tycker vi. Du, Ola, tack. Det finns mycket att säga om det här, men tack att du tog några minuter av din tid. Ja, men tack så mycket. Gud välsigne er. Jesus, vi tackar dig, Herre. Vi prisar dig. Du har gjort allt, Jesus. Ingen kan jämföras med dig, Herre. Jag tackar dig, Gud, för att vem vi än är, vart vi än är, Gud. Om vi har kallat oss kristna sedan vi var små barn, eller om vi bara har halkat in på den här sändningen just nu för att vi kanske skulle ge dig en chans, Gud, tackar dig för att vem vi än är, Gud, så vill du möta oss, du ser oss dem som de vi är, Gud, och du vill tala till oss nu. Så jag välkomnar dig, helige Ande, säg långt mer än det som jag har förberett mig för att säga. Viska i våra hjärtan och låt oss gå härifrån med ett ord ifrån dig själv, Herre. Välkommen till den här platsen, Gud. Låt ditt ord få bli levande, Herre. Låt oss inte bara följa liksom en massa ritualer eller religiösa plikter eller mänsklig visdom, Gud, utan vi vill söka dig, Herre. Vi vill att du ska bli tydlig, att du ska bli synlig, Gud. Så välkommen till den här platsen just nu. Välkommen in i varje hjärta, Jesus. Jag vill utmana dig som är med och tittar idag att bara öppna ditt hjärta. Jag vet hur svårt det kan vara att sitta och titta på en skärm och behålla fokus, men vi är övertygade om att Gud vill tala till dig den här förmiddagen. Så bara öppna ditt hjärta och häng med. Låt den här halvtimmen ungefär som väntar, att det får vara ett fokus på det som Gud vill säga till oss idag. Så Gud välsigne oss alla, och så härligt att vi får göra det här tillsammans. Och vi kommer fortsätta sprida kärlek, sprida hopp, förmedla någonting ifrån Gud. Det är vår bön och vår längtan. Och jag är väldigt förväntansfull på den här tiden nu, de här 3 veckorna vi går in i. Vi sätter igång idag, bön och fasta, tema frihet, frihet, frihet. Vi ska läsa direkt härifrån Lukas evangelie, kapitel 4 och från vers 18. Jesus, han kom till den här världen med ett tydligt syfte. Han liksom, det var inte bara på slump, det var inte bara vad som helst. Han visste varför han var här, han visste vad han skulle göra. Och han visade så tydligt när han en gång, när han är i Nasaret, sin hemstad där han växte upp.
Han går in i synagogan och sen så ber han om att få Jesaja skriftrulle, att få läsa ur den. Och så rullar han fram, han bläddrar inte på den tiden, han hade skriftrullar. Så han rullar sig fram och jag tror att det var nog lite spänt, vad ska den här snickarpojken egentligen säga? Liksom, vi har ju sett honom växa upp, vi har sett honom bli lärling hos sin pappa. Vi har sett honom, liksom, och nu har han varit borta och nu kommer han här. Och vem är han att undervisa oss? Vad ska han säga? Och så tar han fram Jesaja kapitel 61, det var inte ens kapitel, men han vet, han kan sin Jesaja, så han rullar fram till det här stycket som han då citerar i Lukas 4, vers 18. Jesus säger, han läser: han har sänt mig att utropa frihet för de fångna och syn för de blinda, att ge det förtryckta frihet. Den här profetian handlar om Messias, den smorde, den utlovade som skulle komma för att sätta människan fri från det slaveriet som synden och som liksom bara omständigheten hade fångat dem i. Och Jesus kliver fram och läser och säger att idag har detta ord gått i uppfyllelse. Med andra ord, han säger att jag är den som den här boken handlar om. Han kom hit för att utropa frihet för de fångna. Frihet för de fångna. Guds vilja för dig är ett liv i frihet. Det är hans vilja. Det är hans hjärta för dig, att du ska få uppleva frihet. Men om man inte är fånge då? Vad ska vi göra då? Jag är inte fånge, jag vet inte hur det är med dig, men om någon säger en fånge, då tänker jag i alla fall på någon som är iklädd liksom enfärgade kläder, någon slags jumpsuit eller vad heter det, overall, någon beige eller kanske orange eller vad vet jag, och sitter liksom i en cell. Och eftersom de flesta av oss inte befinner oss i ett yttre fängelse, kan vi lätt skaka av oss tanken på att vi skulle behöva frihet. Jag är inte fånge. Direkt stoltheten växer. Jag har ingenting att bli fri ifrån. Vi har så mycket byggt upp en bild i kyrkan där den som söker förbön, den är svag. Den som ber om hjälp i samtal visar att han eller hon är i behov av hjälp. Vi har byggt upp en känsla av att gifta par som går i rådgivning, ja, de måste verkligen ha det riktigt illa. De borde skämmas. Vi har en bild av att inte behöver väl jag hjälp. Inte sitter väl jag fast. Inte har väl jag någonting som binder mig. För se på mitt fina yttre. Jag har ingen enfärgad beige overall på mig. Titta, jag har det ganska bra. Och inte att jag ska skicka in ett böneämne. Inte att jag ska visa för någon annan att jag är i behov av hjälp. Men vet du vad? Det visar bara ännu mer på att bundenhet inte handlar om vi sitter i ett yttre fängelse eller inte. Därför att det som är långt vanligare än det är att uppleva en inre fångenskap. Vi kan ha tak över huvudet, vi kan ha pengar på banken, vi kan ha fast anställning. Vi kan ha alla yttre attribut som visar på trygghet samtidigt som det är fullständigt kaos i vårt inre. Och vet du vad? Den som lever i ett fysiskt fängelse kan ändå uppleva inre frihet. Medan den vars inre är i bojor aldrig kommer uppleva frihet, utan alltid kommer vara fången, oavsett hur framgångsrika vi är i det vi tar oss för. Därför att nivån på din frihet bedöms inte utifrån yttre framgång utan inre frid. Tvärtom är det allt för ofta så att den liksom yttre framgången allt för ofta leder oss in i ett inre kaos. Hur många kändisar, hur många miljardärer, hur många av de bästa liksom idrottsmännen och kvinnorna, den dagen karriären tar slut, då rasar världen samman. Den dagen inte längre finns någonting att köpa för pengar, då fylls vi med ännu större tomhet. Vet du vad? Vi borde inte söka oss frihet genom att få så mycket pengar som möjligt, genom att få så mycket status som möjligt, så mycket följare som möjligt. Nej, vi borde vända oss inåt.
Och i höstas när vi började planera och tänka på den här perioden utav bön och fasta. I många, många år har januari varit en månad för bön i vår kyrka. Precis som för väldigt många andra. Nu börjar jag fundera bara, Gud, vad är det du vill säga? Vad är det du vill göra den här perioden på ett speciellt sätt? Naturligtvis vill Gud verka personligt och kollektivt på långt mer än det vi har förberett. Men jag bara fick ett ord. Frihet. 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 Återigen, jag tror att vi alla är i behov av frihet på något plan. Jag tror att det finns människor som sitter fast i vanemässig synd och inte lyckas ta sig ur destruktiva vanor. Jag tror att det finns gott om människor som är fast i sitt förflutna. Som lever med en bild av sig själva som bygger på negativa erfarenheter, som bygger på kanske övergrepp, bygger på människors dåliga ord eller vad det är för någonting. Vi sitter fast i vårt förflutna. Jag tror det finns människor som är fast i ångest. Jag tror det finns många som är fast i besvikelse. Besvikelse på Gud. Besvikelse på kyrkan. Besvikelse på ledare. Besvikelse på andra människor. Besvikelse på sina föräldrar. Allt det här är typer av fångenskap som Gud vill sätta dig fri ifrån. Och det är någonting som bara Jesus kan göra. Galaterbrevet 5 och vers 1. Hela Galaterbrevet vill Paulus visa på att Gud har kallat oss in i frihet. Vi behöver inte längre förhålla oss till och vara bundna utav yttre lagar, utan Gud har satt oss fria. Och han för ett resonemang mot dem som vill lägga på liksom religiösa plikter på människorna. Och han försöker visa på vad Gud verkligen har kallat oss till. Nåden som han har gett oss. Och han säger så här, han proklamerar det i Galaterbrevet 5 och 1. Till denna frihet har Kristus gjort oss fria. Stå därför fasta. Och låt er inte på nytt tvingas in under slavoket. Till denna frihet har Kristus gjort oss fria. Det är ett slutfört faktum. Kristus har betalat priset för vår frihet. Och du vet, i samma stund som du proklamerar Jesus som Herre i ditt liv, i samma stund sätts du fri från syndens slaveri, från ångestens bojor, från jämförelsens förbannelse och tidigare misslyckanden. Det är kraften i Jesu försoning på korset. Och du säger, men vadå, så där enkelt kan det väl inte vara? Jo, så enkelt är det. Det är kraften i Jesu försoning på korset. Trots det så är vi många som tillåter oss att tvingas in under slavoket på nytt. Vi tillåter inte det som Gud har gjort i oss bli en verklighet i våra liv. För betyder detta att du aldrig mer kommer synda? Betyder det att du aldrig mer kommer känna ångest? Betyder det att du aldrig mer kommer jämföra dig med andra? Eller bli påminn om ditt förflutna? Nej! Det kommer inte dröja många dagar, timmar kanske, innan något av det här inträffar. Men när det sker så är du inte längre fången under det. I tron på Jesus finns en auktoritet, en kraft som står över allt som kommer i din väg. Det finns en väg ut ur ångesten. Det finns en väg fri ifrån syndens bojor. Det finns en väg ut ur din destruktiva självbild genom Jesus. Och det är någonting som redan är fullkomnat. Det är någonting som redan har skett i Jesus Kristus. Finns det tillgängligt för var och en utav oss. Synden bär inte längre en fällande dom. För du har blivit frikänd i Kristus. Ditt förflutna bestämmer inte din framtid, för du är en ny skapelse i Kristus. Ångesten är inte längre här i ditt liv, för du har blivit fylld av fridsfursten, Jesus själv. Däremot så lever vi i en värld som är full av fällor, som gör allt den kan för att fånga dig
i sitt grepp. Det är ingen tvekan om det. Vi behöver bara liksom öppna dörren eller öppna vår telefon, så finns det fällor som är där redo att ta oss i sitt grepp. Men grejen med Jesus, det är att hans auktoritet är större. Bibeln lär oss att hans namn står över alla andra namn. Men det är upp till dig och mig att vända oss till honom för hjälp. Därför att om vi bara skakar ifrån oss, nej, jag är inte fången, jag behöver inte frihet, jag behöver inte hjälp, jag klarar mig själv, och då stänger vi dörren till den hjälp som Gud vill ge oss. För dig som redan har tagit emot Jesus blir det annars som Paulus varnar. Vi tvingas in under slavoket igen, trots att vi i själva verket är satta fria av Jesus och har tillgång till verklig frihet. Och det är nog här vi så ofta befinner oss. Vi är fast i bojor som redan har lossats. Vi tar på oss kedjor som redan har brutits, för att vi inte tillåter eller omfamnar vad Jesus verkligen har gjort för dig och mig. För dig som ännu inte sagt ditt ja till Jesus, så riskerar du att gå genom hela livet kämpande med bara en armlängds avstånd till den frihet som Jesus erbjuder dig genom vad han har gjort för dig och mig på korset. Så hur ska vi få tag om och kunna leva i den frihet som Gud har för oss? Vi ska läsa Johannes kapitel 8 och från vers 32. Hur vi kan få uppleva den frihet som Gud har för oss. Johannes 8, 32. Jesus säger så här: ni ska lära känna sanningen, och sanningen ska göra er fria. De svarar honom: vi är Abrahams barn, vi har aldrig varit slavar under någon. Hur kan du säga att vi ska bli fria? Jesus svarade: jag säger det sanningen, var och en som ägnar sig åt synd är syndens slav. Slaven är inte kvar i huset för alltid, men sonen är kvar för alltid. Om nu sonen gör er fria, blir ni verkligt fria. Ni ska bli fria genom att lära känna sanningen. Vad är sanningen egentligen? Sanningen om vad då? Det finns mycket som är sant, men det finns bara en som benämns som sanningen. Han har ett namn. Hans namn är Jesus. Johannes 14 säger att Jesus säger: jag är vägen, sanningen och livet. Så när Jesus säger att vi ska lära känna sanningen, så handlar det inte om att vi återigen då ska åstadkomma liksom en intelligent liksom förståelse, utan att vi faktiskt ska få lära känna Jesus. Att få en uppenbarelse baserad på en egen erfarenhet, det är vad som ligger i begreppet att lära känna. Att det är någonting du ska få tag om, vad Jesus har gjort för dig. Det är när vi lär känna honom som vi kan få uppleva verklig frihet. För att göra det måste vi förstå sanningen om oss själva, sanningen om synden och sanningen om Jesus. Grunden för frihet är självinsikt. För en missbrukare som är fast i sitt missbruk, så måste man komma till botten av sig själv och erkänna för sig själv och andra: jag behöver hjälp, jag är en missbrukare som behöver hjälp för att bli fri. Och på samma sätt behöver du och jag inse att vi behöver hjälp. Sanningen om oss själva, sanningen om dig och mig, är den att vi inte kan frälsa oss själva. Vi är inte oss själva nog. Vi lever i en tid där vi har matats med att liksom du är bäst, du är grym, du kan göra allt, du ska bli en hjälte, du ska bli stjärna, du ska bli idol, du ska vinna Nobelpris, du ska vinna VM. Alltså, och allting, jag tror verkligen på att du kan få lyckas med massa saker i ditt liv, men det lägger en väldig press på oss själva. Jag tror att allt det vi ska få uppleva vill Gud leda oss till, men inte liksom på egen förtjänst. Det personer som Jesus talar med här i det här sammanhanget, Johannes 8, är högst medvetna om syndens existens, att synden är ett faktum. Det är bara det att de är också lika övertygade om att de själva inte syndar.
Men vad ska du säga till oss? Vi är Abrahams barn, vi har aldrig varit slavar. Hur kan du säga att vi ska bli fria? Självrättfärdighet. De visste att synden fanns, men de var också övertygade om att hallå, vi är bättre än det där. De slog sig för bröstet i självrättfärdighet. I vår tid så har vi upplevt att man har tagit ett steg längre genom att slå oss fria från själva tanken på att synden existerar. Att det skulle finnas något sådant som synd är bara ett påhitt av kyrkan för att skuldbelägga människor och kontrollera människor genom deras dåliga samvete. Med den berömda liksom strofen ifrån Så som i himlen, Kai Pollaks väldigt ideologiska film, så säger han, så utbrister prästfrun att Gud förlåter inte, för han har aldrig fördömt. Och det är ju vår tids signum. Nej, hallå, synd finns inte, synd existerar inte, nu är vi fria att göra vad vi vill. Det blir en annan typ av självrättfärdighet där vi slår oss fria genom att helt enkelt förneka att något sådant som synd finns. Båda dessa attityder är tecken på högmod. Högmod är all synds ursprung och den allra allvarligaste av alla synder. Hur kan du säga så? Graderar Guds synd? Jag tror att det finns förlåtelse för varje synd, men högmod är den allra allvarligaste synden. Varför då? Läs med mig i Jakobs brev 4 och vers 6. Det står så här. Större än nåden som han ger. Därför heter det Gud står emot det högmodiga men ger nåd åt det ödmjuka. Varför är högmod den allvarligaste synden? Jo, för att den omöjliggör Guds nåd. Högmod är att säga jag klarar mig själv. Jag behöver ingen hjälp. Jag är mig själv nog. Och när det finns, då kan inte Gud förlåta. Gud kan bara förlåta den som inser sitt behov av förlåtelse. Han ger nåd åt de ödmjuka. Du är varken hjälpt av att brösta upp dig och framhäva dina andliga förtjänster. Se på mig vad from jag är. Se på mig hur mycket jag ber, hur mycket jag fastar. Jaha, ska du bara avstå från sociala medier? Jag ska minsann inte äta någon mat överhuvudtaget. Och på det här sättet så bröstar vi upp oss, försöker visa att vi är minsann duktiga. Det är ett högmod som inte hör hemma i en andefylld kristen. Inte heller är vi hjälpta av att förneka syndens existens. Den är högst påtaglig. För sanningen om synden är att den finns vare sig du vill det eller inte. Synden är ett system snarare än en enskild handling. Problemet vi idag har med synden är att vi tror att det först och främst handlar om vad vi gör. Att den som gör bra är inte påverkad av synden. Den som gör rätt, ja, den behöver inte tänka på det. Och den som gör fel, den är dömd. Så om vi bara inte gör fel i våra egna ögon så är synden inte ett problem för oss. Antingen hävdar vi just att vi inte gör några fel eller förnekar vi helt enkelt att något skulle vara fel överhuvudtaget. Men vet du vad? Gud skapade världen och gav den till människan för att ta hand om. Men ganska snart så ger människan bort taktpinnen till djävulen. De faller för hans lockelse. De lyssnar mer på hans ord än på Guds ord. Och voilà, så har de tappat greppet om det som Gud gav dem. Och Johannes brev lär oss att hela världen är i den ondes våld. Ett nytt världssystem inträder där synden har tagit sitt grepp om vår värld. I sitt herravälde gör djävulen allt han kan för att hålla det som Gud älskar, nämligen människan, borta ifrån Gud. Djävulen gör allt han kan för att hålla dig och mig borta ifrån Gud genom att lägga i oss det som Gud hatar, nämligen synden. Och det som är synd, det är orättfärdigt. Gud kan inte vara i kontakt med det som är synd. Och även om du inte ställer upp på en viss lista som kan betecknas som synd, så tror jag att vi alla kan uppfatta den trasighet som finns i vår värld idag. Det är precis som med klimathotet, som jag tycker är en ganska bra bild. För det är svårt idag att nå fram till en uppväxande generation och tala om synd. För att vadå synd? Det finns väl ingen synd? Jag gör vad jag vill, du gör vad du vill. That's it. Men i det så har vi också ersatt delar av detta. Och vi kan förstå delar av detta genom att tala just om klimathotet.
Vi kan ha olika åsikter om vilket ansvar vi bör ta för vårt klimat. Vissa tycker, vem bryr sig? Det där är bara fake news, det är liksom snicksnack, orka bry sig. Någon annan tycker, hallå, du ska inte göra det här, du måste källsortera. Du ska inte äta kött, du ska inte flyga med flygplan. Och så där går liksom diskussionerna. Den ena tycker si, den andra säger så. Men grejen är så här att oavsett vad din inställning är till klimatet, så är klimatets tillstånd vad det är, vare sig du tror på det eller inte, vare sig du vill ta ansvar för att göra det bättre eller inte. Klimatet är vad det är. Och vi alla påverkar utav det. Ingen av oss kan säga nej, jag påverkas inte av klimatet. Hallå, du andas luften, du går på den här jorden. Vi alla påverkas på samma sätt. Och så är det också med synden. Att synden är, det är, liksom, det är ett faktum. Det finns här, vare sig vi tror att vi gör bäst i att försöka avhålla oss från det eller liksom struntar i allting. Jag tycker också det är ganska intressant att så fort människan har gjort upp med skuld och skam som följer liksom på det här med syndamedvetenhet. Vi har sagt att vi ska inte känna någon skuld, för ingenting är fel. Men jag skulle vilja säga att inte minst i klimatdiskussionen så har vi hittat nya sätt att skuld och skamma andra människor. Där hittar du vår tids moralism. Och jag tycker att både synden och klimatet är värt att ta på allvar och ta ett ansvar för. Men min poäng är att vare sig du tycker att vi ska ta ansvar för klimatet eller inte, så är det vad det är. Och så är det också med synden. Synden är verklig. Syndens system innebär att vi föds in i en värld som är skild från Gud. Alltså är syndens verkliga problem vad den redan har gjort, vad den redan har uträttat. Inte vad du lyckas eller inte lyckas göra. Synden försvinner inte för att du anstränger dig att vara en bättre människa. Vad vi behöver lära oss av synden är vårt behov av en frälsare. Det är vad synden först och främst behöver lära dig och mig. Att jag är i behov av en frälsare. Och det leder mig in på sanningen om Jesus. Syndens lösning är inte att du och jag lyckas undvika en att inte göra lista. Syndens lösning är Jesus. Att Gud är helig och omöjligt kan komma i kontakt med synden är inte något som ska få oss att bli arga på Gud och tycka, ja, men Gud, välj vad du var präktig och välj vad du var fin i kanten. Varför kan inte du umgås med oss? Nej, det faktum att Gud är helig, det är våran räddning. För det innebär att han som är utan synd, han är den enda som kan besegra synden. Han är den enda som kan utradera syndens system från den här världen och erbjuda ett annat alternativ som är frälsning genom tron på honom. Den sonen gör fri, är verkligen fri. Evangeliet frälser dig, inte du själv. Vi behöver Jesus för att uppleva frihet. Genom att inse sanningen, genom att lära känna sanningen kan vi bli fria. Inte genom att förneka, förvränga eller skriva om den. Det som är sant vare sig du eller jag tycker det eller inte. Det är det som är grejen med sanningen, att den är sann. Och Jesus gör anspråk på att vara just sanningen. Och det är någonting för oss att ta ställning till. Tror jag på det eller inte? I det här så tror jag att Gud ändå vill hjälpa dig att bli fri ifrån också det som Bibeln talar om som vanemässig synd. Att lösningen på syndens problem inte är att du bara ryck upp dig, skärp dig, gör om, gör bättre. Det innebär inte att vi ska kapitulera för allt destruktivt som kommer i vår väg. Alla lockelser, alla frestelser. Och vanemässigt fortsätta leva i det som Jesus har betalat priset för att friköpa oss ifrån. Vi har äntligen fått de redskap vi behöver för att kunna övervinna synden. I Nya testamentet är inte synden problemet. Jesus har besegrat oss och friköpt oss. Vad Bibeln vänder sig emot är vanemässig synd där vi kapitulerar inför den eller berättigar den. Det är det som är. Det är då synden kan bli ett problem. Genom Jesu död på korset blir vi fria från syndens system. Syndens lön som är död.
Och genom att ge den helige ande mer och mer inverkan på våra liv så kan vi också få hjälp och redskap att övervinna och besegra syndens vana. Du vet, synden tar bort din frimodighet. Synden förmörkar ditt sinne. Synden liksom håller dig borta från Guds planer. Varför leva i något som Gud vill göra mig fri ifrån? För dig som sitter fast i syndens vana vill jag bara visa dig på tre kraftfulla sanningar. Det första är Romarbrevet 6. Romarbrevet 6 och vers 6, hela det här halva kapitlet, eller hela kapitlet, handlar om dopet. Vad det kan få betyda för oss. Du som vill uppleva den frihet som Gud vill ge dig, det måste börja med hjärtats tro. Att du tror, Jesus, jag behöver dig. Du är min frälsare. Och nästa steg är också att låta döpa sig i vatten. Varför då? För där finns kraften att också övervinna synden. Att också bli fria ifrån det som tynger ner oss. Det står så här i Romarbrevet 6, vers 6. Vi vet att vår gamla människa har blivit korsfäst med Kristus för att syndens kropp ska beröva sin makt så att vi inte längre är slavar under synden. Den som är död är förklarad fri från synden. Har vi nu dött med Kristus, tror vi att vi också ska leva med honom. Jag vill säga till dig, bli döpt i Jesu namn. Dopet är en källa till kraft. Dopet är vägen in i att få bli en ny skapelse, att begrava det gamla, att uppstå till något nytt. Så bli döpt. Vi vill så gärna få vara med och döpa dig. Du som ännu inte har tagit det steget, och bara vänder till oss. Vi vill hjälpa dig. Ett annat sätt att få uppleva frihet från synd är att bekänna den. Att bekänna den. Första Johannes brev, kapitel 1, vers 8. Om vi säger att vi inte har synd, bedrar vi oss själva. Sanningen finns inte i oss. Men om vi bekänner våra synder är han trofast och rättfärdig, så att han förlåter oss våra synder och renar oss från all orättfärdighet. Bekännelsens kraft. Det finns en kraft i bekännelsen. Först och främst att vi bekänner inför Gud. Alla kristna har en direkt länk direkt till Gud, att kunna säga: Gud, förlåt mig. Men ibland så räcker det inte. Ibland så tvingas vi fortfarande. Vi hålls kvar i det destruktiva. Vi hålls kvar i det negativa. Och då vill jag bara säga till dig: bekänn för någon annan. Bekänn för en annan människa. Få upp i ljuset. Det som frodas i mörkret avslöjas i ljuset. Och genom att bekänna för en människa som du har förtroende för, kan du få hjälp att bli fri och övervinna vanemässig synd. Det sista jag vill säga är ifrån Predikaren kapitel 4. Predikaren 4. Jag predikade om detta i november när vi talar om kraft i relationer. Och vet du vad, det gäller också nu. Det handlar inte bara om våra parrelationer, utan vi behöver varandra i varje del av våra liv. Predikaren 4, vers 9-10. Det står: bättre två än en, för de får god lön för sin möda. Om de faller kan den ene resa upp den andra. Men veden som är ensam, faller han, finns det ingen som kan resa upp honom. Det är vänners kraft. Dopets kraft, det är vägen in i det liv. Det är ett naturligt steg. Lika naturligt som att säga ja till Jesus i ditt hjärta, lika naturligt är det att bli döpt också i vatten. Bekännelsen är vägen till frihet. Att bekänna, att erkänna: Gud, jag behöver din hjälp. Förlåt mig. Och om du ändå kämpar med synd och vanor som är destruktiva, bekänn för en annan människa. Då kommer du upp i ljus på ett annat sätt. Och till sist behöver vi vänner. Vi behöver vänskap där vi kan stärka varandra, backa varandra. Och för att hålla oss på banan finns inget bättre än vänner. Vänner som kan vara där för dig, som du kan ringa eller smsa när det känns tungt. Vänner som frågar efter dig. Vänner som kanske kämpar med samma grej som dig, men då kan ni kämpa tillsammans. Så gör inte resan ensam. Du som kämpar med vanemässig synd, som håller dig borta ifrån det som Gud har kallat dig till, gör inte resan ensam. Vi måste alla bara erkänna: ja, vi är i behov av en frälsare. Det gäller oss var och en. Vi är inte för fina för att be om hjälp. Vi är inte för fina för att be om förbön. Vi är inte för fina att vi ska försöka liksom dölja, säga att allting är perfekt. Nej, det finns saker vi alla behöver hjälp med. Så gör inte den resan själv, utan ta hjälp av vänner. Det sista jag vill bara proklamera för dig är Romarbrevet 8:1. Så finns nu ingen fördömelse för den som är
i Kristus Jesus. Vägen in i frihet handlar inte om vad du och jag lyckas eller inte lyckas med. Det handlar om din relation till honom. Ditt ja till Jesus. Och just nu vill jag be för dig. Jag ber för mig. Att vi ska få uppleva den frihet som bara Gud kan ge. Och kanske att du just nu har glidit bort ifrån Gud. Och kan du vara med i den här bönen. Och säga ditt ja till Jesus. Välkomna honom in i ditt hjärta. Jesus, jag tackar dig. För att du bär på nycklarna till vår frihet. Du ger av din nåd fritt och förintet till varje människa som ber dig om den. Tack att du vill hjälpa oss in i frihet. Tack att du vill leda oss in i frihet. Jag vill be särskilt just nu för den som kanske öppnar sitt hjärta för dig första gången. Kom Gud med din frid. Ta emot Guds frid. Vad som än stökar runt omkring dig, så ta emot Guds frid just nu. Kom med din frid i Jesu namn. Led oss in i frihet Gud, i verklig frihet Herre. I Jesu namn. Lov från Gud tillsammans med oss och prisa honom. Priset är betalt. Han lossat mig från syndens band. Han gjorde mig vit som snö. Jesus har gjort allt. Och priset är betalt. Han lossat mig från syndens band. Han gjorde mig som snö. Jesus har gjort allt. Och priset är
priset är betalt. Han lossat mig från syndens band. Han gjort mig vit som snö. Jesus är underbar. Han förlåter synder, han upprättar, han gör människor fria. Och vi är så glada för den här söndagen. Vi är så tacksamma till det ord som Simon predikade. Jag tror att det har gjort någonting i våra liv och jag hoppas att det har rört för dig också. Och sitter du där och kanske har tagit emot Jesus för första gången eller vill lära känna honom, vi vill mer än gärna komma i kontakt med dig. Om du inte har någon bibel så vill vi jättegärna skicka hem en bibel till dig. På skövdepings.se finns alla kontaktuppgifter. Och kanske finns du som säger jag behöver prata med någon, jag vill ha samtal, jag vill be tillsammans med någon. Vi vill komma i kontakt med dig, så bara gå in och klicka i dina uppgifter där så kommer vi att återkomma till dig. Vet du vad? Tillsammans blir det så mycket bättre, så mycket enklare och vi behöver varandra. Hej, vilken underbar gudstjänst vi har haft. Frihet. Vi är glada för det här temat vi kliver in i. Vi är glada för de 21 dagarna som vi har framför oss. Och vi ser med spänning fram emot vad Gud kommer göra i våra liv. Och vet du vad? Kan vi inte bara ge Simon en stor applåd för den här söndagen? Kom an, det här är underbart. Och ni ska veta att vi är så tacksamma i det här teamet. Jag är så glad att få vara en av pastorerna i vår kyrka. Vi har världens bästa kyrka. Vi har världens bästa pastorsteam. Vi har världens bästa medlemmar. Och vi är så glada att få fira gudstjänst varje söndag. Nästa söndag, missa inte då. Redan 10:45 så är det online foyer. Jag hoppas att vi ses där. Ha nu en underbar vecka. Jag önskar dig all välsignelse, så ses vi.